delikatesser och Konsum. November, då är det nästan som man ska göra en grönsakssoppa. Så luktar det nu. Är det det du har här eller? Nej, grönsakssoppa och grönsakssoppa. Det är grönsaker är det. Ja, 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 ja. Det är sådana grönsaker i det här skicket. Men vi ska inte göra någon grönsakssoppa. Det ska du inte. Nej. Vet du vad vi ska göra då? Nej, ingen aning. Vi ska nämligen be oss inspiration ner till Alsace. Frankrike. Yes. Och i Alsace så äter man surkål på franskt vis med charkuterier. Ja. Men här ska vi göra lite surkål tillsammans med halstrad gösfilé och rotsaker. Jag tror att det är det här som är surkål. Ja, det är det. Ta det är ett litet sniff på dem för att känna. Ja, bara surkål. Det är surt, ja. Och det är, tycker jag, bedrövligt gott. Mm. Hur gör man surkål? Det läser man i en kokbok hur man gör, för det är nämligen en liten procedur. Det är inte så himla enkelt alltså. Det går faktiskt att göra en liten fusk som jag har gjort här idag. Det erkänner jag gärna. Vitkål som ni strimlar, vatten, lite ättika, lagerblad och vitpeppar. Så kokar man det här under gärna en och en halv timmes tid. Så får man en härlig syra. Det blir inte lika bra som... Det är gott. Och den ska vi gräddkoka, så det innebär att om du, Agneta, tar... Och sakta fint pytsar i den i grädden där. Jag slipper skära tydligen idag. Att hålla på och hälla i lite surkål i grädde, det är väl inte så väldigt besvärligt. Nej, det vill du att jag ska i allting eller? Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Alltihopa. Och under tiden börjar du skära. Så ska jag visa lite grann hur vi har gjort med rotsakerna här. Så småningom. Men den halstrade gösen behöver vi nämligen få in i ugnen. Och då har jag gösfilé här. Som du ser, Agneta, så är den då alldeles slätrakad. Den är alltså fjällad. Med skinnet på. Och den skär vi bara i fina bitar på det här viset. Och så ska vi halstra den i lite olivolja. Här ligger nu något framför mig. Vad är det för någonting? Det vet jag inte. Haricots. Helt riktigt. Bajert. Du har ju en otrolig kunskap. Du kan bara skära dem en gång på mitten. Och så låta dem få gå med i surkålen. Så får vi Han vet att jag har svårt för det där med att skära fint. Ja, men det här passar dig ypperligt. Det var ju en sån här perfekt grej. Så får det här stå och småputtra tillsammans här nu va? Får gärna ta en liten smaksked och så tar du och kollar av sältan om det är lite salt och peppar i och sådär va? Sen är det då rotsakerna som ni får egentligen hålla på och skära dem precis hur ni vill. Jag vill liksom inte mästra på något vis, men jag tycker det är ganska så trevligt att skära samtliga rotsaker i lite längre strimlor eller längre stavar. Smakar än så länge bara surt av surkålen. Det är och så ju grädde, så vi tar lite. Visserligen det som ska vara grunden. Men jag menar, salt och peppar är inte fel. Nej. Nej. Det måste vi ha. Det är ju ändå grunden i smaksättningen. Såna här bitar av rotsakerna. Både av palsternackor och vi har ju då lite morötter som sagt, bara rotselleri och kålrot. Vet du vad man alltid ska göra när man är i köket och håller på med morötter? Äta. För att det är så himla nyttigt. Karotinet och allt det här andra, det är ju bra för alla kroppsdelar. Var den god? Ja, det är den väl. Alla kroppsdelar? Ja, det tror jag. Det tror du? Mest för solbrännan, eller? Ja, de säger ju att man blir brun av den också. Det är därför du är så brun, Agneta, eller? För att du äter detta i köket varje dag. Bra. Blir det bra? Lite till tycker jag. Nu tar jag bara och vänder lite snabbt på fisken här. Och skinnet sedan då, i och med att det är fjällat, det kan man alltså äta om man vill. Då äter man fisken rakt av. Så där. Och så tar vi helt enkelt en liten plåt. Lyfter över firrarna på dem. Eller på den. Och så ska det här få gå 5-6 minuter i ugnen. Hur kokar det för fullt här? Ska du det? Ja, vad tycker du? Nej, vet väl inte jag. Vet du inte det? Nej, det är ju du som kan. Jag bara gör. Ja, men jag tycker att så här får det gärna koka. För det ska ju på något sätt reda sig själv här. Det ska koka ihop. Ja, det ska koka ihop. Men det får inte koka över. Nej, jag passar den. Och under tiden så tar vi också låter då rotsakerna få lite extra värme här va? Och kålroten då, Agneta. Vad är liksom detta? Egentligen, eller vad använder man den egentligen mest till? Ja. Rotmos. Rotmos, ja. Visste du det med? Ja, jag har läst på. Är det någonting du tycker om? Ja, det gör jag. Hemlagat rotmos är jättegott. Det är jättegott. Med lite rimmad fläskar. Ja, det är ju inte det vi ska laga. Nej, alltså, men man kan inte låta bli att tänka på det. Och vet du vad det här är för någonting då? Ja, det är klart jag vet. Vet du det? Har du läst på det med? Säg det då. Det är en sån här. Kan du ha en palsternacka? Ja, det är rätt. Yes!
Du är otroligt duktig på det här. Vad ska jag göra med den här? Kan inte du då skära den på ditt sätt? Just bara för att på något sätt visa på att man behöver ju inte skära exakt så som jag gör. Man kan skära på sitt eget sätt. Mm. Ja, du ser. Fina kålrotsskivor här. Och palsternackan kör jag precis som moroten. Vill du ha dem som skivor eller ska de vara mindre? Ja, det var just det som var... Okej, då gör jag som jag tror att jag precis. Vill ha. Mm. Så lägger vi dem på det vita fatet här så kan vi bara se strukturen på dem. Så här lite grann, va? Så. Mm. Då lägger jag mina där. Ja, det är otroligt snyggt. Så. Mm. Tjupsigt, så. Och du är nöjd med det här nu, smaksättningen? Du tycker att det kokar för mycket? Nej. Nej, jag tror det är bra. Mm. Och faktum är att man får ju lite känsla av vitvinsås här. Syran. Mm. Och som sagt var grädden tillsammans här då, så blir det ju nu måste det nästan vara klart det här, va? Det är helt färdigt. Det är det, va? Så att om du, Agneta, det ser inte jag att det är, men... tar ut den färdiga plåten med fisk med den här, akta fingrarna. Så ska jag under tiden börja lägga upp vår mat här. Och då börjar vi med rotsakerna. Och vi tar alltså ett rejält lager med de här goda kokta. De är alltså bara kokta i saltat vatten. Och här kommer firren, perfekt. Så där någonting, va? Får vi lite, det här är ju jättenyttigt. Det är höst. Mm. Och sen tar vi Agnetas goda gräddkokta surkål. Och det tar vi helt enkelt ett fint härligt lager så här. Och så lite då så att det blir lite såsigt och gott också, va? Sen, sist men inte minst då. Du kan hålla. Mm. Den halstrade gösfilén på toppen. En rejäl portion gör jag. Oj, fantastiskt. Så där, här har vi, tycker jag då, lite grann av vår regions surkål med Alsace-inspiration. Vad tror du man ska dricka till det här? Jag vet att man ska dricka ett gott vitt vin från Alsace.